Hello, welcome to today's webinar. My name is Dwayne Butcher of Lean Frontiers, and I'll serve as your host today. If you're expecting this to be in Swedish, in one moment, we will switch to Swedish, but I'll do the introduction in English. We bring to you today a webinar on TWI, facilitated by Joakim Bjurström. Joakim is a Six Sigma Black Belt, holds a Lean Silver certification, and is a certified TWI job instruction trainer. Joakim has a lot of experience in industry and has for the last 7 years, been a full-time coach for a variety of businesses and industries. Joakim also teaches at the University of Växjö, Sweden. Please note that today's session will be recorded if you want to refer back to it. But for now, I will turn things over to Joakim. Tack så mycket, Dwayne. Och välkomna till er som har beslutat er för denna mörka kalla novemberkväll att ansluta till det här webbinariet. Det kommer alltså handla om training within industry. Och vi ska gräva djupt i det här begreppet så att ni får en bättre förståelse för vad det handlar om. Det vi säger är då att vi når produktivitet genom ett utmärkt ledarskap och utveckling av förmåga. Och just ordet förmåga är någonting som vi kommer att återkomma till senare i den här presentationen. Så det vi gör är en introduktion till TWI, som då är den felande länken i Lean, eller vad man också brukar säga, den mänskliga sidan av Lean. Där vi tittar på de mänskliga förmågor som krävs för att åstadkomma en seriös förändring. Så de kommande 60 minuterna kommer vi att titta på varför just TWI, vad är det för någonting? Hur används det? Och sen kopplingen mellan TWI och ett långsiktigt liv. Och vad är den bästa startpunkten för TWI? Jag ska passa på att säga också att vi tar tacksamt emot frågor. Men vi kommer att ta frågorna på slutet i en, om man så kallar en Q&A-session. Så bara skriv in frågor om ni har på väg. Då kör vi igång. Agendan är ändå utmaningar. Var kommer TWI ifrån? Hur ser de här olika TWI-programmen som de kallas? Och hur implementerar vi detta på bästa sätt. Om vi börjar med utmaningarna så visar en Shingo-analys för inte så länge sedan att skrämmande nog 85% av alla Lean-projekt misslyckas. Och här kan man argumentera vad som är ett misslyckande, men det man kommer fram till är att mellan 3-5 år efter en linsatsning så har saker och ting återgått till hur det var tidigare. Man orkar inte hålla i och man får inte de resultat som man eftersträvar. Och det här är ju ett ganska genant siffra därför att vi lägger ju otroligt mycket tid och otroligt mycket kraft i våra linprojekt. Så någonting saknas. Vi har missuppfattat någonting som gör att det här inte lyckas på den skala som vi hoppas på. Och vi ska väl säga att det finns ganska gott om studier. Det är inte bara Shingo som kommer fram till de 85%. Det finns den svenska boken 50 nyanser av Lean som kommer fram till liknande siffror. Det är lite nyanser av vad man menar är ett misslyckande eller ett lyckande. Det finns
skräckexempel på studier som visar att endast 2% av alla satsningar lyckas fullt ut. Under ganska lång tid nu så har vi försökt kopiera Toyota. Men det finns väldigt få Toyota-bolag där ute som presterar på den nivån. Så någonting i den här kopieringsiven har då inte funkat som det ska. Det här är en av de stora utmaningarna som vi menar är, måste tas på allvar. Så varför är det så här då? En grundpelare är faktiskt när standardiserat arbetssätt inte verkligen är standardiserat. När vi har fina ord i dokument snarare än beteenden på arbetsplatsen. Så vi måste då hitta vägar och sätt att överbrygga det här och gå från dokumenterade rutiner och standarder till att det är faktiskt så man arbetar på arbetsplatsen. Och man kan ju fråga sig, vad skulle era första linjens chefer svara på de här frågorna? Så har du någonsin blivit tränad på ett effektivt och systematiskt sätt som skulle hjälpa dig att hantera konflikter med medarbetare? Har företaget haft en effektiv systematisk metod för att snabbt träna medarbetare för att lösa uppgifter på ett säkert, korrekt och samvetsgrant sätt? Eller har du blivit tränad på ett effektivt och systematiskt sätt att förbättra dina medarbetares jobb? Tyvärr är det så att de allra flesta säger nej. Den sista punkten på ett effektivt systematiskt sätt att förbättra dina medarbetares jobb. Det här har ju mycket av linarbetet landat. Vi är ute på fabriksgolv eller ute i första linjen och hittar förbättringar. Men sköts det verkligen på ett effektivt systematiskt sätt kan man ju fråga sig. Så här har vi en kallar det nivå eller en symptom som visar på förbättringspotential. Så vad händer när man då inte har de här förmågorna? Tittar man på statistiken så blir man ju lite förskräckt. Det visar sig att 80% av människor som lämnar sina jobb gör det på grund av sin närmaste chef. Med andra ord, ledarskap spelar roll. Och mycket av lean-satsningar har ju egentligen landat mer hos medarbetare än på ledarskapet, om man ska vara kritisk. 40% av alla sjukskrivningar i Sverige idag är psykosociala, vilket inte är okej. Så sent som här om veckan så var det en lång artikel i en tidning jag läste som säger att framförallt i offentlig sektor så har vi ett gigantiskt ledarskapsproblem där chefer går i vägen och slutar. Vilket är ett enormt avdräck i vilken verksamhet som helst. Så här har vi rätt stora utmaningar att ta oss an. Och det här slutar med att det här kostar pengar. Fantastiska pengar att göra omstarter, nyrekrytera, omrekrytera, ha människor som är sjukskrivna. En helt oacceptabel situation faktiskt. Och vad kostar att ersätta en anställd? Ja, tumregel. Ungefär 1,5 gånger hans eller hennes lön. Så det här är en viktig fråga. Det här är ett viktigt område att fundera på. Och då måste vi ha stabila processer för att utveckla och säkerställa att det här inte sker. Och att vi håller oss på den smala vägen, om man ska säga så. Så vad har man då fokuserat på i sin lean-strategi? Någonting vi har sett och
om Lean-rörelsen ska vara lite självkritisk så har det väldigt mycket handlat om de olika verktygen. Mer verktyg än kultur. Och det här har vi gjort ganska konsekvent i västvärlden i vår tillämpning av Lean. Så utan att förstå Lean som ett helt system som måste genomsyra organisationens kultur, menar då Jeffrey Liker. Mike Rother i Toyota Kata-boken säger att kultur är vad vi gör varje dag, eller att kulturen följer systemet. Om vi inte har förstått att det är ett kulturskifte vi måste göra, så spelar det egentligen ingen roll vilka verktyg vi anammar. Därför att kultur äter strategi, som man säger, eller äter förmågan att tillämpa de här verktygen på ett rätt sätt. Så verktygsfokuset att kopiera Toyota har alltså inte lyckats. Det är det här vi måste hitta nya vägar. Så det var lite kort om de utmaningar vi ser och som vi menar är avgörande för att vi ska kunna komma vidare. Historien om TWI då börjar ta ordentlig fart, kan man säga, under andra världskriget. Man började titta på de här koncepten redan under första världskriget faktiskt. Men under andra världskriget så tar man ett rejält grepp för att åstadkomma ökad produktion. Det man stod inför var en utmaning där man var tvungen att tillverka mer saker än vad man någonsin trodde var möjligt. Och man var tvungen att göra det med otränat folk. Därför att de som jobbade på fabrikerna var ju här borta och slogs. Och även om det finns en koppling mellan TWI och kriget, så har det ingenting med militären att göra. Det här var industrins sätt att hjälpa sig själv. Jag tror att det är viktigt att komma ihåg att det är alltså inte en amerikansk militär produkt, utan en rent industriell produkt producerad av praktiska människor som du eller jag. Så syftet var att hjälpa industrin att hjälpa sig själv. Att få ut mer material än man trott möjligt. Med konstant ökande hastighet. I det här läget hade man ingen aning om hur länge kriget skulle vara. Och det som ger det här en twist är då just att man var tvungen att göra det med otränad arbetsstyrka. Amerikanska husmor och andra som inte hade möjlighet att åka över och delta i kriget. Det var de som var tvungna att genomföra det här. Och det ledde ju till ett kraftigt behov att skapa program som gjorde att människor snabbt kom upp i fart. Och tittar man på resultaten av det här så blev det här en bred spridning. Man följde 600 företag under krigets gång. Och samtliga 100% fick faktiskt stora fördelar av att använda programmen. Till exempel 88% reducerade sina arbetstimmar med över 25%. Kom ihåg att det här görs då med otränat folk, oerfaret folk. Man reducerade scrap eller skrot med minst 25%. Och träningstiden reducerades med en fjärdedel också. Så summa summarum, en stor framgång för TWI-programmen, kan man säga. Och när man tittar på mängden saker som krävs för att i det här läget vinna ett krig, är ju skrämmande siffror. Men det här gjordes alltså på väldigt bred skala i en massiv omfattning.
Och då kommer vi till det intressanta i den här historiebeskrivningen. Därför att när kriget tar slut så bestämmer sig amerikaner för att de kopplade ihop training within industry med kriget. Kriget var någonting man ville glömma, och det som skedde då, det var att man begravde programmen och återgick till sina gamla sätt att göra saker och ting på. Däremot så stod man med en omvärld som var i ett fruktansvärt skick. Man var tvungen att få igång hjulen igen, så man skickade ut och skapade TWI-center i de länder man hade ockuperat efter kriget. Och flera av de här centerna finns faktiskt kvar runt om i världen. Italien är ett exempel. Men där det tog sig bäst var i Japan. Där man introducerade TWI ihop med andra kvalitetsmetoder. Japan vid det här tillfället hade ett negativt värde på landet. Man var i ett fruktansvärt dåligt skick. Man ska komma ihåg att Japan är ett land som inte har några naturresurser, och i det här läget, mitten 50-tal, så hade man ingen egentligen industriell bas överhuvudtaget. Man var inte, hade ingen tradition av att producera saker. Och de saker som man faktiskt producerade var kända för att vara av urusel kvalitet. Och i USAs vågskål så låg ju att man absolut inte ville att japanerna skulle bli kommunister. Så därför var man med för att återuppbygga landet. Så det här var realpolitik i en ganska prydlig form. Det som är intressant här är att Japan som land här gör en fantastisk ansträngning. Man bestämmer sig för att vi ska bli en industrination. Man bestämmer sig för att man ska bli bäst på det man gör. Och man inser att kvalitet kommer alltid vara en konkurrensfördel. Av flera skäl. Därför att om vi gör kvalitetsprodukter så kommer vi som en följd kunna reducera våra kostnader. Gör vi god kvalitet till en låg kostnad så kan vi fånga marknader och därigenom i slutändan skapa jobb. Det här är den ansatsen som Japan gjorde här har faktiskt dokumenterats ganska dåligt. Och det är också en anledning till att många insatsningar kanske inte blir riktigt, riktigt bra. Därför att man har inte klart för sig den ansträngning som faktiskt krävdes och som japanerna gjorde här. Som la grunden för ett kvalitets- och produktivitetsrevolution som kom 30 år senare. Japanerna sög till sig all den här informationen så mycket de bara kunde. TWI blev snabbt en av de starka byggstenarna i den här industriträningen man tog till sig. Och man håller den faktiskt vid liv i princip oförändrad än idag. Så åker vi till Toyota och tittar så lever alla de tre ursprungliga TWI-programmen lever kvar i nästan oförändrad form. Med andra ord, de fungerar. Toyota är det främsta, ska man säga, en av våra främsta grundpelare som visar på att TWI-programmen fungerar över lång tid. Redan 1951 så började man träna sina medarbetare. Och TWI-programmen är en stabila pelare när man pillar bort lite fernissa från TPS, Toyotas produktionssystem. Så hittar man de här programmen i sin ursprungliga form. Jag ska passa på att säga också att
Japan här gjorde en ansats, eller i sin ansats att bli bäst, så ägnade man 10 år, ett helt decennium, tog man sig för att träna ledare i alla möjliga industrier i Japan under kriget från 1950 till 1960. De 10 åren har det inte pratat så mycket om, men om man funderar lite så bör det vara en av de stora konkurrensfördelarna som japanerna skaffade sig. Och där vi i västvärlden kanske i lite vanlig anda försöker gena lite grann och gå direkt på godisbiten. Det här är en stor skillnad som jag också menar är någonting vi bör beakta. Och vi kan säga att på Toyota så var Taichi Ono en av TWI-instruktörerna redan tidigt. Sen går åren och japanerna blir duktigare och duktigare på att tillämpa TWI och kvalitetstänkandet. I västvärlden så är TWI-programmen mer eller mindre bortglömda. Sen har vi en av våra vår riktiga master trainer, Mr. Patrick Grope, som blev tränad redan på 80-talet av en man som heter Mr. Shibuya, som då går tillbaka till och har haft nära kontakt med Taichi Ono på Toyota. I början på 2000-talet så är det några herrar som återupptäcker TWI i USA och bestämmer sig för att göra någonting med detta. Kontaktar då Patrick Grope som den ledande specialisten som vid det här tillfället bodde i USA. Och bildar då TWI Institute 2002. Sen sprids det här över världen. TWI Institute har idag ett ganska gott momentum. Vi är uppe i 25 länder, representanter i 25 länder. Och växer stadigt. Nya kollegor kommer till. Och i vår del av världen så har vi då TWI Institute Scandinavia som grundades och leds av John Velema som har sitt ursprung i Lego-gruppen. Lego anammade TWI tidigt och skördade stora framgångar i sin globaliseringsprocess. John går sen vidare och bildar en firma som heter Business Through People som är den globala partnern med TWI-institutet. John är då den första master trainern som har kommit ut utanför USA. Och det är en fantastisk bedrift. Det krävs ganska mycket för att bli en master trainer. Och 2014 så kom jag till och Marie-Emilie Dyrby som står där har tyvärr gått vidare och jobbar nu på annan plats. Så lite kort om den här resan mellan hur TV uppstår, glöms bort och sen återuppstår. Och en sak som jag tycker är lite ödets ironi är när de amerikanska forskarna kommer till Japan i mitten av 80-talet för att studera vad är det japanerna gör som är så fantastiskt, som gör att de klarar av att göra det här. Och de måste ha funderat, vad är det som händer? Det är ju ni som har tränat oss, det är amerikaner som har tränat upp oss. Jag tycker det är en lite så här ödets ironi som är värt att fundera på. Är det någonting vi lär oss av historien eller att vi inte lär av historien? Det är vad jag har kommit fram till. Så, hur ser då de här
programmen ut egentligen? Vad är de olika programmen som vi har inom Training Within Industry? Och det första programmet vi pratar om är Job Relations. Och man kan säga så här, alla de här programmen är utvecklade för att stärka första linjens chefer. Det är de som skapar värde, det är de som kan stötta det värdeskapande jobbet ute. Och det är de som dirigerar den stora massan av medarbetare. Så Job Relations handlar om att lära arbetsledare hur man utvecklar och bibehåller en positiv relation med medarbetarna. Att förebygga problem och hur man effektivt kan lösa de konflikter som ändå uppstår. Så det är en ren relationsbyggande, ett rent relationsbyggande program. Det andra programmet är Job Instruction-träningen som lär en arbetsledare hur man snabbt tränar medarbetare att göra en arbetsuppgift korrekt, säkert och samvetsgrant. Och vi tycker speciellt om ordet samvetsgrant, det är lite gammelsvenska kan man tycka. Men när vi är ute och pratar om det här så visar sig att samvetsgrant innehåller ganska mycket. Det är hjärta, det är själ, det är stolthet som man faktiskt kan bygga ganska mycket på och som även modern motivationsteori bekräftar att det där är viktigt för att skapa en motiverande arbetsmiljö. Och det sista av de tre ursprungliga är Job Methods som lär en arbetsledare hur man kontinuerligt förbättrar sättet arbetsuppgiften utförs på. Och de här tre programmen hänger ihop. De fungerar lite som en trebent stol. Tar man bort ett av dem så faller de andra. Så de bildar en ganska solid enhet. Alla programmen är uppbyggda kring en fyrstegsmetod för att det ska vara enkelt att komma ihåg, enkelt att tillämpa. Det är inga komplicerade, långa haranger. Och tittar vi på, och det är utformat då i vardagliga termer så att var och en kan förstå vad som sägs. Sättet man lär ut det här på är med ett kompakt standardiserat schema med 5 gånger 2 timmar leverans. Vilket man gjorde där för man ville inte hålla folk från jobbet under långa perioder och sitta på utbildning. Man var ju tvungen att få fram grejer hela tiden. Det låter väl ungefär som idag. En sån här utbildning, en 5 gånger 2 timmars träff, gör vi med små grupper, max 10 personer. Och det är för att vi vill säkerställa att vi inte tappar någon. Har man en större grupp så är det någon som gömmer sig i en hörna och vi kan inte bekräfta att han eller hon faktiskt har förskansat sig den förmågan som behövs. Och det är ett learning by doing koncept så att inom ramen från 5 gånger 2 timmarna så måste varje deltagare demonstrerar att de vet hur man använder metoden. Och genom att ha varit med i ett antal såna här utbildningar och kört några utbildningar själv så vet jag hur väl det här konceptet fungerar. Det är uppbyggt på ett väldigt pedagogiskt sätt vilket gör att slutet på veckan så vet jag att gruppen kan. Och det ger oss möjlighet att snabbt kunna sprida till många. Det är då en train the trainer-modell som har visat sig vara ytterst framgångsrik. Och de här 5 gånger 2 timmars träffarna är förutsättningen för att snabbt kunna sprida ett budskap till många. Så om vi tittar på de 4 stegen så har vi i Job Relations
Den första, definiera din målsättning och uppnår du din målsättning. Och de fyra stegen för att klara det här är då att skaffa alla fakta. Vi kan ponera att vi har en konflikt. Någonstans så har den här konflikten uppstått. Och om jag går ut som ledare och hanterar konflikten utan att ha hela historien, så är ju risken att jag bränner mina broar för lång tid framöver. Att först skaffa alla fakta vad som faktiskt har gett upphov till den här konflikten kan spara otroligt mycket tid, kraft och känslor. När vi har alla fakta så överväger och beslutar vi vad ska vi faktiskt göra åt situationen. Och när vi väl har beslutat oss för vad vi ska göra så agerar vi och sen kontrollerar vi resultatet. Och kontrollfrågan är, hjälper den här insatsen faktiskt verksamheten? Det här låter ganska enkelt, men här finns en process bakom som när man tillämpar det här så löser du rätt problem, du skapar en större säkerhet i gruppen och du ökar faktiskt ditt värde som ledare. Det är ett fantastiskt program att jobba med. Så fundamenten för de goda relationer som vi vill åstadkomma. Här finns ett antal grundprinciper som TWI bygger på. Och det är att låta varje medarbetare veta hur han eller hon presterar. Och då kanske vi måste göra det lite oftare än vad vi kanske gör idag när vi har ett årligt, lite obekvämt utvecklingssamtal. Det här måste alltså ske i realtid. Vi ger beröm när det är förtjänt, inte av slumpmässiga skäl utan när det är förtjänt. Och vi måste berätta för människor i förväg om förändringar som berör dem. Och den sista som är min personliga favorit är att göra maximal nytta av varje persons förmåga. Hur lyssnar vi in och gör människor delaktiga i en förändringsprocess? Så att varje individ känner att de faktiskt kommer till sin rätt. Det här är kanske ingenting, om man tittar på de här fyra principerna så är det ingenting som man kanske direkt förknippar med amerikansk management. Men redan 1942 så visste man ganska väl vad som fungerar och vad som inte fungerar. Det här tycker jag är ganska imponerande. Job instructions-metoden då, hur instruerar vi en människa eller en medarbetare att göra ett arbete snabbt, säkert och samvetsgrant? Tittar man på instruktion så för många så är instruktion att jag har visat något, jag har visat ett moment för någon. Men det är alltså inte korrekt instruktion. Korrekt instruktion är alla de fyra stegen. Och de fyra stegen är att vi måste förbereda medarbetarna på att nu är det läge att träna. Det finns en anledning till att vi tränar. Vi måste försätta oss själva i en situation där det är okej att träna. Därefter presenterar vi arbetsuppgiften enligt en modell som vi kommer till här. Vi låter personen testa och prestera. Och sen följer vi upp. Alla fyra stegen krävs för att kalla det korrekt instruktion. Och mantrat här, principen är att om medarbetaren inte har lärt så har instruktören inte lärt ut. Det är alltså inte mottagarens fel att jag inte kan. Jag har fått felaktiga förutsättningar. En otroligt stark princip. Och som grund för en job instruction träning eller instruktion så måste
man har gjort en förberedelse, det vill säga vi måste ha gjort en nedbrytning innan vi går igång och tränar. Och då delar vi upp nedbrytningen i viktiga steg, nyckelpunkter och orsaker. Och de viktiga stegen är då vad som ska göras. Ett logiskt segment av uppgiften som avancerar arbetet. Oftast även i ganska korta moment så hittar man ett antal viktiga steg som för jobbet framåt. I varje viktigt steg så finns det nyckelpunkter, det vill säga hur gör jag? Och då har vi tre element som definierar en nyckelpunkt. Det är någonting som kan göra eller förstöra jobbet, skada medarbetaren eller göra uppgiften enklare. Så här måste då en arbetsledare för att kunna göra ett nedbrytningsschema vara väldigt lyhörd med sin personal och dra nytta av allas kompetens. Kom ihåg, job relations gör maximal nytta av varje individs förmåga. Och det här fångar vi då i vår nedbrytning. I nyckelpunkter får vi med såna här tricks och fix som aldrig brukar finnas med i en standard. Vi kan till och med träna på känsla eller ljud. Så här får vi en upplösning som är väldigt kritisk. Och sist så lägger vi till orsaker, det vill säga varför måste vi göra saker på ett visst sätt. Så då finns det en logisk sekvens här. Vi har ett viktigt steg som har ett antal nyckelpunkter. Och orsaken är, varför måste jag göra det här? Och glömmer vi att förklara varför man måste göra någonting, så blir det bara en repetition. En repetition av rörelser utan egentlig förståelse för vad som är viktigt i det här arbetet och vad händer om jag inte gör någonting på ett visst sätt. De här nedbrytningarna är lite av en konstart att lära sig, är någonting som vi gnuggar väldigt hårt i våra 5x2 timmars pass under den veckan som den träningen sker. Fantastiskt roligt att jobba med, ger ofta upphov till en hel del aha-upplevelser ute på arbetsplatser där det dyker upp grejer som någon kanske sitter på men som flera har stor nytta av. Det är en stor hemlighet till varför standardiserat arbetssätt inte blir standardiserat arbetssätt utan bara en standard. Det är när man missar att göra sina nedbrytningsscheman på ett korrekt sätt. Och då måste vi också träna på eller planera för. Vem ska tränas? På vilket jobb? Och när ska detta ske? Det här enkla schemat är också någonting som vi gnuggar hårt i våra 5x2 timmars pass. För att kunna planera för kommande behov, personalavgångar, ny personal som kommer in eller nya behov som har uppstått på vägen. Job methods är då hur en arbetsledare lär ut hur man kontinuerligt förbättrar sättet arbetsuppgiften utförs på. I japanska termer så blev det här kaizen. Men som sagt, kaizen bygger på det här programmet. Och vår målsättning här är att göra absolut bäst nytta av människor, maskiner och material som är tillgängliga just nu. Och nyckelordet här är tillgängliga just nu. Inte vad vi kan köpa till i framtiden. Fyrstegsmetoden är att först bryta ner arbetsuppgiften i detalj. Sen ifrågasätter vi då varje detalj, varför behövs den? När ska den göras? Av vem? Och så vidare.
Utifrån det så får vi en ny metod att tillämpa, som blir vårt fjärde steg. Och den nya metoden måste då sen tränas ut med hjälp av job instructions på ett korrekt sätt. Och ni som är bekanta med värdeflödesanalys vet att det finns en ramsa, på svenska blir det en ECOF. Eliminera, kombinera, omfördela och förenkla. Som då så kommer ur TWI-programmen från början. Så i eliminera så frågar vi varför och vad. Medan i kombinera och omfördela blir det mer var, när, vem. Och när vi förenklar så är ju huvudfrågan hur. Och då måste vi naturligtvis, när vi ska tillämpa den nya metoden, bekräfta att den här förändringen fungerar för andra i vår omgivning. Vi måste kanske ha nödvändiga godkännanden. Och sen gäller det att använda den nya metoden direkt. Det här är färskvara, annars är risken att den aldrig kommer till användning. Och naturligtvis ge beröm åt de involverade som har hjälpt till att konstruera en helt ny förbättrad process. Det här var som jag sa tidigare, de här tre programmen fungerar som en trebenstol. Tar bort ett ben så faller stolen omkull. Så när vi tittar på TWI-programmen så säger vi att job instructions, det leder till ett standardiserat arbetssätt. Och jag vill särskilja på standardisering och standardiserat arbetssätt. Det är två skilda saker. Jag möter många arbetsplatser där man har standarder hängande ute på arbetsplatsen. Men när vi ställer oss och tittar på hur människor faktiskt utför jobbet så är det inte enligt den standarden. Det räcker alltså inte att ha en standard på vägen. Så vad job instruction faktiskt ger är ett arbetssätt som överensstämmer med vår standard. Respekt för människor, som är en av grundpelarna inom Lean, kommer då ur Job Relations-programmet som en grundpelare. Om jag ska instruera en medarbetare i ett jobb, om du då inte litar på mig som person, så spelar det ingen roll hur duktig eller dålig jag är på att instruera, du kommer inte tro på mig ändå. Och den kontinuerliga förbättringen kommer ur job methods, hur vi ständigt ifrågasätter våra processer. Vad ska göras? Varför ska det göras? Och så vidare. Och det här är ju grundläggande lean-tankar. Men när de inte är standardiserade, när de inte är möjliga att sprida på ett korrekt sätt, så blir det för mycket varianter eller dialekter av det. Vilket gör det ganska trubbigt att jobba med lean utan TWI. Och då finns det ju rätt mycket i litteraturen som pekar på den här riktningen. Det som är lite märkligt är hur lång tid vi har studerat Toyota och lean utan att det här har kommit upp till ytan ordentligt. Jag är starkt kritisk till ganska många av de här författarna av Lean-böcker tidigt, som missade ganska grovt målet. Det här har gett upphov faktiskt till mycket av den oförmåga som finns att tillämpa koncepten på ett bra sätt. Bidrar till de 85% som misslyckas. Lite av en personlig reflektion. Men vad vi säger här då är att första steget till att skapa processer enligt Lean är att åstadkomma grundläggande stabilitet. Grundläggande stabilitet.
Att veta att arbetsuppgifter alltid görs på samma sätt skapar en förutsägbarhet. Och innan man kan gå för långt med de andra elementen av standardiserat arbetssätt, flöde och andra basförmågor som vi är ute efter, så måste vi alltså ha den här stabiliteten. Och vi har bestämt att de tre TWI-programmen ger förutsättningar för ett, för en stabilitet. Så kopplingen här mellan TWI och Lean är att vi måste börja med en säker arbetsplats. Och då har vi Job Relations som ett, som en grundpelare. Det har tillkommit ett program som heter Job Safety eller Job Säkerhet på senare år. Det är ingenting som vi går på djupet på idag, men ni kan veta om att det finns. Har vi en säker arbetsplats, och säkerhet här måste vi se ur ett bredare perspektiv än bara fysisk säkerhet, att jag inte kan fara illa på min arbetsplats. Det handlar också om tryggheten att jag kan göra min röst hörd, jag blir lyssnad på. Det är okej att pröva, misslyckas och lära. Det är en säker arbetsplats. Walter Deming, den gamla kvalitetsgurun, sa tidigt att hans första princip är drive out fear, driv ut fruktan. Så det ligger ganska mycket i den säkra arbetsplatsen innan vi kan gå på och göra så mycket annat. Sen att stabilisera sina processer är ju då genom korrekt instruktion och uppföljning och coaching. Vi pratar mycket om att processkonfirmera, det vill säga säkerställa att medarbetarna jobbar enligt den standard vi har tränat upp. Och stabilitet ger ganska stor effekt. Vi har företag där man utan att egentligen tänka nytt bara tar tillvara det man redan vet och får in det i sin jobbinstruktion och sina nedbrytningar. Där man har hittat 10, 15, upp till 30% produktivitetsökning. Det är inte raketforskning. Det är bara att ta reda på vad kan folk redan och hur gör vi bäst nytta utav det. När vi har stabiliserat så kan vi också standardisera fler saker. Vi kan börja fundera på takttider. Hur standardiserar vi PIA? Hur ser sekvensen ut och så vidare. För att komma till något slags slutmål att kontinuerligt förbättra med job methods. Det som vi har pratat om de senaste åren, Toyota Kata. Kaizen som då är en lite av en slutprodukt där job methods mötte PDCA. Eller en problemlösningsmetodik där det också finns ett problem solving program enligt TWI. Så kopplingen mellan Lean och TWI är ganska uppenbar. Och det finns de som hävdar att du kan göra TWI utan att tillämpa Lean. Men du kan inte göra Lean utan att tillämpa TWI. Jag är böjd att hålla med. Så. Lite på slutet, vi har då 7 steg för att införa TWI, en 7-stegs implementationsmodell som går ut på att vi vill utforma en styrgrupp för TWI och det gäller för er att hitta en TWI-expert inom organisationen. Alla sådana här resor måste vara ledda inifrån verksamheten. Identifiera ett pilotprojekt och planera för den första TWI-träningen. Genomför sen piloten och se till att ni delar med er av de resultat av piloten som ni får. Utveckla sen egna instruktörer så att ni skapar mer kraft i systemet så att ni själva kan driva på och börja rulla ut TWI i en större skala.
Och då menar vi att de sju stegen är resultat som håller över lång tid. Det var så långt som jag tänkte ta er. Klockan är 8:50. Dwayne? Let's see if Dwayne is alive. Yes, I'm here. Okay, good. Do we have any questions from the group? So, Joakim, no questions have come in. Okay. So we then we just say thank you to all of you that's listened. I hope you got some valuable information and some new knowledge that will help you on your continued journey. Thank you so much for tonight. Yeah, and Joakim, thank you for not only your time here, but thanks for your thought leadership in this particular area. I don't know if you had a chance to mention during the presentation that you will actually be in Hamburg, Germany for the TWI and CADA summit here in just, 3 weeks, I guess? It's 3 or 4 weeks, yes. Yeah, if anyone is interested in meeting Joakim in person, learning more from him, as well as a host of others, you can visit www.twiandcadasummit.eu. So until then, Joakim, thank you again for your time. And thank thanks you. For everyone thank you for participating. Okay, bye-bye. Bye, cheers.